Sådär, då har vi börjat med spelkvällen. Och framför mig har jag... Andreas, tjena. Och vi ska köra To the Death på det här lilla bordet. Det är det där. Och kan du berätta lite grann om din armé? Vad bjuder du på den afton? Jag spelar Isengard med maxat skytte på 350 poäng. Crossbows. Livsfarligt. Sträng 4. Det är jobbigt för de flesta arméer. Jag vet. Det är jag som brukar ha crossbows nu. Men nu får jag smaka helt enkelt. Jag har en del hemma som jag behöver måla upp fortfarande. Så. Och där har vi Brasco. Vi har armborsskyttar. Och där har vi en shaman och ett banner. Okej. Så det här kommer att göra att ditt fight kommer att uppväga min fight på 4. Och du är starkare än vad jag är. Så det här är ju inget bra. Ja, vi kommer tillbaka efter uppställning. Ja, vi har ställt upp för strid. Gideon, kaptenen är redo. På andra sidan är det Uruk-hai Horde. Jag är faktiskt lite skräck. Ja, ska vi slå prioritet? Det ska bli väldigt intressant. Jag har aldrig spelat med Dale. Wow, prioriteten går till Dale. Det är fantastiskt. Jag fick 3. Ja. Ja, och jag har en 5. Ja. Sådär, Isengard rycker fram. Genom skogen för att få skydd. Och så kan alla fall inte skjuta på dig just nu. Dale har tagit position vid staketet för att få något skydd mot de här läskiga crossbow. Människorna, eller hur du kan gärna? Så, mina crossbowskrivar. Mäta. Så. Just det. Nu är vi inne i runda 2. Av någon anledning så skyttarna på taket här, de lyckades skjuta ner 2 urukajer. Och nu kommer urukajerna att avancera. Ja, men var bra. Skyttet från Dale misslyckades kapitalt. Eller de döda 2, men det vart 2 stycken fury save. Armborstskyttarna har retirerat lite grann och Dale har ryckt fram. Får vi se om du vill sitta på. Sådär, det här måste vara runda 5 eller något, va? Ja. Nu kommer Urukajerna springande. Shamanen har tagit lite skada, men i övrigt så är de på gång. Och armborsskyttarna börjar sprunga. Dalemännen har bildat någon sorts... Jag vet inte. Nu sköldmur av något slag. Det är ju skytte. Urukajer kommer att skjuta på. De här skjuter rätt in i det där. Ja, nu verkar det. Vi får se hur det går. Det är en bättre grej. Nu ska de på 5. Ja. En dör! En. Vem dog? Ja, vi kan ta... Homegoing. Den där. Dödshögen. Ja, lite mindre. Nu har vi dragit blod. Urukajerna gick vinnande. Striden här, det dog både skytte och i närstrid. Så gjorde Isengard väl ifrån sig. Ja. Ja, nu får vi se. Armborstskyttarna rycker fram. Så här står ju och väger. Free shot. En av de här killarna. Det är öppen mark. Det här tål inte mina Dale-gubbar. Det är en sak som är säker. Träffar. Döda på 5. Och sen har vi ett skott till då. Och jag försöker skjuta mot din pivoksgubbe då. Ja, eller hur. Träff, in the way. Går inte förbi. Dödar ingenting. Tack och lov. Bra, då har jag mitt skytte. Ska vi se. Då, den här pivoksnubben skjuter på Brasku. Yes. De här 3
vanliga pilbågsskyttarna skjuter på Brasku. En träff. Brasku defense 5, va? Gideon skjuter på Brasku. Kom igen nu, Gideon. Det här. Han offrar en might. Då har han en might kvar. Okej, okay. Han träffar Brasku. Skadar honom. Nu ska vi se. Jag tar den runden bara. Ja. Han har ett fate kvar, eller hur? Ja, han har ett fate. Men då kommer rapid fire, så då skjuter han en gång till på Brasku. Och träffar. Och... vänta. Mightar den. Okay. Med sin sista might. Och bundar. Om du inte klarar fate. Bundar han på tre? Nej, fel! Nu, jag tänkte helt fel. Jag mightar inte. Sorry. Fel mig. Nu vet jag inte hur bra han är. Man måste ju försöka. Ja, det där gick inte alls bra. Ja, det är klar. Ja, nu är vi klara med fight face. När man slår så kanske inte fuskar så mycket. Jag har gått med dem där. Jag gör så här. Jag börjar skjuta med den på honom. Miss. Skjuter nästa på honom. Miss. Nu har jag haft väldigt otur med skjuten faktiskt. Så skjuter jag på honom. Miss. Gideon. Han skjuter på... ja, han skjuter på honom då. Träff. Död. Då får jag välja nytt mål inom... 3 inch. Jag måste ha line of sight, så då blir det på honom. Etta. Nej, det gick inte bra. Jag är klar. Så ser ställningen ut. Jag har det. Du leder. Eftersom vi har samma model count så är det... Ser det bra ut för Isengard? Nu är det strid. Jag vet inte, jag ska vara helt ärlig. Det är klart. Jag vet inte vilken runda det är. Om det är 8 eller något. Jag är färdigflyttad. Birthday bash, det var en födelsedag. Brasku och Petron Dale hade gjort en lite heroics förra rundan. Och nu den här rundan gjorde de heroic move. Och nu är det skytte. Skyttedags. Gideon laddar om. Vad sa du? Vill du göra någon heroic i skyttet? Jag har tre som skjuter. Nej, frågan är, nu skjuter jag inom strid här tycker jag. Bara, det är ju den som står där i och bara på butiken. Den här kan skjuta på honom in the way test. Vi kan börja. Det är jag som börjar skjuta. Ja, sorry. Frågan är om jag har en strid i vägen. Tycker vi det? Alltså, du får ju skjuta i strid. Ja, men det vill jag inte göra i så fall. Jag tror det har varit en väldigt manfall för Dale här. Och nu är det liksom sista striden här. Ja. När kaptenen hugger mot en Urukai. Hur får slå? 4. Ja! Mm-hmm. Han dödade en. Fury? Kanske. Med Fury. Ja, han dödade honom. Eller hur? Men det är fort. Nu är jag broken. Alla de här döda urukajerna kommer att äta gott i natt. Alla Dale-klarade curryslag. Nu är det urukajerna. Ja, men absolut. För det är ju absolut. Jag tror att det är därför. Jag tycker att du tänker att du borde ha mig. Nej, är det någon som ska stå helt tillbaka? För om vi har en ljusen här, den håller jag. Sen är det två tillbaka. Nu borde vi kunna skjuta igenom här i alla fall. Det kommer nog att problem. Resten är färdigflippat. Skjuta. Sådär, 6 gubbar kvar för Dale och urukajerna har en himla massa gubbar kvar. Och du fick prioritet om det alltså. Tänker vi går in och fortsätter slakta här. Eller hur? Jag tycker det. Så tar du
en gubbe till, då är jag under 25% och då stoppar spelet. Och jag har ingen might kvar min kapten, ingen might kvar min Gideon. Precis, för det bästa sättet att ta hand om en pansar är egentligen. Han tar sig för pannan. Tittar han efter Smaug? Det är just att man kan... ...mot Gideon och company. Och... ser ut där borta? Ja, de går förbi. Vänta, nu måste du... Nu måste jag säga vad jag tar. Ja, det är nog bra. Men vi tar det på dina pivotskyttar. Vi kör två åt gånger helt enkelt. Ja, okej. En är död. En är död. En klarar sig. En klarar sig. Men Rasker kan ju använda Knight då för att mighta upp den. Nej, vänta. Vad slog den? Fyra? Fyra. Han har ingen sköld. Vad sa du? Han har defense 4. Så han är död. Ja, han är död ändå. Då får han behålla sin Knight. Så. Ingen mer skytte där. Nej, Gideon. Han skjuter på Vrasku. Dö Vrasku, dö! Men för helvete. Det här är ju liksom fjärde rundan, tredje rundan. Han bara missar. Han var ingen Legolas, han inte. Nej, okej. Okay. Sen har vi Fight, den här sorgliga historien här nere. Ja, men du bestämmer. Ja, vi tar shamanen och svärdsnubben där först. Mm. Shamanen är grå, svärd är svart, svärd fejntar. Okej. Okay. Ja, du vann där. Han klarar sig. Nej. Du har styrka 4. Han har defense 4, för han är people's skytte. Ja, men då så. Ja, då... Helt död. Squishy. Hand mot hand, va? Ja. Jag shieldar. Det spelar ingen roll. Ja! Ja, han lyckas kila. Då ska vi se... Jag får backa lite grann efter. Sen har vi kaptenen, det är ju... Yes. Svarta är... Vet jag höll på att säga att det var inte... Svarta är svärd som fintar. Ja, jag kör vanligt. Fight 6! Woo! Woo! Ja. Jag börjar med peak-människan, eller Urukaien. 5 plus. Nej, jag fortsätter med den. Oj, där försvann den. 5! Yes! Fury! Tack så mycket. Han klarar inte. Åh, titta. Nu känns det bättre. Nu är matchen slut, eller hur? Ja. Tack så jättemycket. Ja, detsamma. Superbra jobbat. Eller hur? Nu är matchen slut. Kunde vi ha gjort någonting annorlunda? Kunde jag dött snabbare? Ja, men visst. Jag är lite långsam när jag spelar. Det är så bara. Jag tycker om att ta tid på mig. Alltså, det funkar ju bättre när jag stod och sköt på dig och du sprang framåt. Än när jag kom i strid, kan man ju säga. Och sen, ja. Jag tror att du skulle ha undvikit att ta vägen runt här. Du skulle ha undvikit det helt. Och kanske bara flyttat tillbaka och sen kommit in. Jag menar, jag vet inte. Crossbows verkar lida jättemycket om en barriär i vägen. De lider oerhört mycket. Ja. Det var ju ett tag här när en hel omgång bara fastnade. Ja, de lider väldigt mycket. Nästan alla skott. Ja, det kanske är lite snabbare om du hade mött den här upp för att jag slog på rörkör istället. Ja, eller... eller hur? Nej. Men det var en spännande match. Nej, men Urukais, de är jobbiga när de får komma in i närstrid. Liksom. Det bara är så. De är starka. Tål mycket. Så, på något vis så... Och med en Fury så blir det ju ännu värre. Men just att vi har samma fight så tänkte jag att det kan bli ganska jämnt. Men just där när du har defense 6 och jag måste slå massa 6 och så kommer Fury på. Det är ju jättejobbigt. Då är det ju kört. Ja. Så shamanen är nog matchhjälten, skulle jag säga. Det är i den här matchen. Han överlevde... Ta-ta-ta! Han överlevde den här, vet du, ruschen fram hit bort. Eller hur? Och då var det nära. Jag skulle utse Gideon till matchens ohjälte. Ja, verkligen. Verkligen. Vad är det? Hur många ettor och tvåor slog han? Jag tror det var mest tvåor i och för sig. Inte fan. Det är ju klart att han inte klarar att skjuta Smaug när han håller på så här. Nej, nej. Det... Skäms på dig. Ja, verkligen. Ja. Nej, men...